Här börjar våran saga, i den svenska skogen. Vi möter älgen Tage och hans vänner, och de bor här i skogen med sina kompisar. Tage delar även sitt hem med alla insekter, svampar och växter. Här bor de alla bra, med mycket mat och gott om plats. Det räcker åt alla. Men, vad händer nu? Åh nej, det är den giriga och elaka Gumpetrosse. Nej, vad gör han? Han förstör skogen, Tage och hans vänners hem. Tage och hans vänner blir så ledsna. Dumma Gumpetrosse. Nu måste ju Tage och hans vänner flytta. De kan inte bo kvar. Vet inte Gumpetrosse att växterna behövs för... Ja, vet ni det? Ja, just det, syre. Och vet inte Gumpetrosse att detta kan förstöra ekosystemet som är så viktigt för att bland annat rena vatten som vi och djuren dricker? Är det verkligen okej att Gumpetrosse förstör skogen och gör illa Tage och hans vänner? Nej, precis. Vi alla delar naturen och vår planet. Vi måste därför ta hand om våra vänner i naturen. Så att Tage, hans vänner och alla andra djur, växter och svampar i naturen har en plats att bo på. Det är ju så här vi vill att skogen ska vara. En plats som främjar den biologiska mångfalden och skyddar vårt ekosystem. Så nu hjälps vi åt att rädda den.